Så då har vi den 9 december, vi börjar närma oss jul och vi kör idag ett litet stryktipssnack, jag och Micke, hur läget? Jo, det är väl bra tycker jag. Ja, har du haft en bra vecka? Ja, tycker jag. Mm. Den är väl som alla andra veckor tycker jag. Ja, det var ju, det är ingen snö här där vi är i Stockholm i alla fall, hur har du det med? Ja, det regnar ju här varenda jävla dag. Varenda dag regnar det. Det är så neddöjat här nu så det är för jävla tråkigt. Ja, så är det. Så är det. Så är det. Du, vi hade ju haft en del spel och varit ganska bra på det får man väl säga i alla fall senaste gångerna, va? Ja, det har ju varit nära i alla fall. Mm. Varit jävligt nära. Min son, han spelade också lite sån här betting och sånt där. Han hade 13 rätt i onsdag, torsdag. Jaha, alltså den men, som var Champions League, den vi spelade också, men Europa League på torsdagen. Så han hade ju 13 in i, ja det var ju typ 20 minuter kvar av matcherna på torsdagen. Ja. Men han fick ju tyvärr bara 11, han missade på 2 mål. Ja. Så det, så. Ja, det är slut, det är inte lätt. Nej, men det är roligt i alla fall att spela. Sen var ju också, jag hade ju en liten sväng där på Svenska Spel på Poker SM online-finalen där, såg du något på det? Ja, vi kikade lite på åt. Mm. Så det var ju bra upplägg tycker jag. Ja, det var väldigt fint tycker jag. Det var synd att vi hade strul med ljudet i början. Men det ligger där på Svenska Spels Poker på deras Facebook-sida. Ligger det. Man får hoppa fram lite bara så är det ju jag och Bengt Sonnert och Jonathan Fager. Det tycker jag, det var skitroligt att göra det med de två just. Det är ju bra killar båda två. Och tekniskt och så sen tycker jag det blir ganska bra. Jag tror det var uppskattat. Ja, det var himla bra. Men det gick jävligt fort från området, va? Jag vet inte, jag började 8 och vi var klara, vad var det, 12:45 eller 12:45 eller någonting. Det gick väldigt fort på slutet. Sexhandlat fastnade vi länge, femhandlat ganska länge och trehandlat spelade vi nog i 1,5 timme, tror jag. Ja. Eller vi. Och sen gick det fort på slutet, helt enkelt. Det rasslade på där när trean åkte ut och tvåan åkte ut. Och en kul vinnare också. Ja, ja det var kul. Ja. Men nu går vi över och snackar fotboll. Det händer ju grejer. Det är ju Champions League som är väldigt roligt som är färdigspelat. Har du någon kommentar på det? Ja, det finns väl inte så mycket att säga egentligen, va? För de som är vidare, det var väl mest det väntade, va? Ja, jag skrällar där tycker jag inte. Nej, det, man kan väl säga att det som man reagerar mest på är att 4 engelska lag vann sina grupper. Och fem lag är vidare. Det är ju första gången på, jag vet inte. Det har väl aldrig hänt i det här formatet i alla fall. Ja, det är ju överhäftigt. Ja. Man ser ju lite då att engelsk fotboll och spansk fotboll, det håller ju, ja, det är ju världsklass på de lägena. Verkligen, verkligen. Det är ju så. Sen vilka som kommer att vinna Champions League, det är jävligt ovisst. Ja. Det är jävligt ovisst. Mycket ovisst där. De har ju gått upp nu Paris Saint-Germain som favoriter. Att det är de som har lägst odds, tror jag i alla fall. Det vet inte fasen alltså. De är ju klart att de är en av lagen som kan vinna såklart. Men vem håller du som favorit om du skulle gissa? Ja, jag tycker det är jävligt så. Men jag håller ju fortfarande Bayern. Tycker ni fortfarande jävligt bra. Vilka Bayern? Bayern München. Ja. Och sen är det ju, ja, jag tror ju att Real Madrid de kommer att vakna. Mm. När det väl gäller här nu. Mm. De har ju varit lite sådär men... det är väl de City och de går ju som fan ju. Men frågan är ju om de fixar och går hela vägen då. Ja, det är ju Pep Guardiola som har liksom format sitt lag efter något år på jobbet där. Och fått dem att vara otroligt välfyllade. Och undrar om han också har ställt in dem, om man säger så, på att de ska ha bästa möjliga chans att vinna Champions League. Det är ju inte omöjligt. Nej, de har ju varit jävligt bra ju. Det blir en jävla supermatch imorgon ju. Det är ju City United imorgon. Ja, det blir skoj. Spelar Zlatan eller? Zlatan, vad betyder den uttagen till imorgon dagens match? Ja. Så det ska bli jävligt intressant. United spelar himba med. Mm. Mm. Många håller ju att City ska vinna den. Men ja, det är jävligt svårt alltså. Ja, det är mycket svårt. Alltså. Det är mycket svårt. Men då går vi på i alla fall de matcherna vi har att jobba med här. Vi har börjat med Newcastle Leicester på systemet. Och vi gör ett R409 med, om vi ska se här. Är det 4 spikar, 5 halvgraderingar och 4 helgraderingar, är det så? Yes, box. Ja. Och sen är det ju jackpot på 13 miljoner igen. Oj då.
Så det är mycket jackpotar nu. Det är mycket kul. Mycket kul. Det blir fina pengar här nu. Ja, du kan ju göra så att den rutan som du ser, den matchinfo och grejer, du kan ju ta fram tabellen i de lägen eftersom vi spelar in din skärm idag. Ja. Och att du byter. Ja. Om vi börjar med Newcastle Leicester och tittar på tabellen där. Ja, men det ser bra ut. Vad tror du om första matchen då? Leicester, alltså, jag vet att du spelade emot Leicester när de hade, var det mot Burnley va? Mm. De har ju det, en rätt bra form Leicester annars. Alltså det här är ju jävligt skumma odds här nu alltså. Mm. Alltså nu 2,70 får man och de är 43%. Mm. Jag vet inte vad de har fått att Newcastle ska vara favorit. Alltså jag spikar ju tvåan här rakt av. Det gör det. Ja. Fan. Mm. Att Newcastle bara är favorit och det är obegripligt. Ja. Men som sagt på sträckan så är ju Leicester favorit. Men på oddsen så är det ju Newcastle och det är ju lite skumt ju. Ja, det är konstigt. Vi kör en spik tvåa på den. Fint. Burnley Watford. Mm. Ja. Det är ju två lag man gillar alltså. Det är ju är det. Två jävla alltså de, ja det kommer bli uppstickade de där två. Mm. Det gillas. Mm. Den är ju inte så lätt att bena ut den här matchen. Så nej. Vi helgarderar den här alltså, den är, nej men man gillar båda. Det är två riktiga kämpa lag och de slår vem som helst och tar inte stryk av många och så vidare. Nej, jag tycker de är, alltså Burnley vet vi, de är ju jävligt starka hemma ju. Mm. Men då, grejen med Burnley är att de har varit väldigt starka borta i år också. Till skillnad från förra året när de inte vann en match va? Nej. Mm. Och sen himma vann de alltid i fjol. Och sen nu är det lite, ja, typ 50-50. Alltså nu börjar de vinna på bortaplan med. Ja, men de är ju med och krigar dem och faktiskt slås in i toppen där. Det är ju inte klokt. Nej, 25 poäng där alltså. Mm. Arsenal då har 28. Så de ligger alltså 3 poäng bakom ett stort lag som Arsenal. Det är fan inte illa alltså. Nej, så är det. Bra det, på samma poäng som Tottenham också. Det är bra, vi kör en hel på det här. Crystal Palace då och Bournemouth. Det är också intressant med de här lagen. Bournemouth har ju inte, men Crystal Palace är ett av lagen som har fått ny tränare och allting sånt. Så att, med Roy Hodgson och så. Så man spelar bättre sedan han kom till tycker jag. Vad tänker du på det? Ja, de har ju hittat formen nu tycker jag. Mm. De har ju spelat stabilt nu och släppt inte in så mycket. Och stabilt spel och... De har fått utnyttjande av sina bra spelare och så också tycker jag. Ja, jag tycker det. Få tillbaka så... alltså, himma måste de ju vinna sån här matchen. De ska överleva. Mm. Så vi spikar ju ettan här. Du spikar detta. Bra, bra. Ja. Bra. Eddie House Bournemouth har ju gjort det bra igen. Ja, men de har gjort det. Mot ett starkt Crystal Palace som är på uppgång. Ja, jag gillar den detta. Bra. Ja, jag tycker också den är... Det bör... alltså, ska de överleva, de måste vinna sådana matcher. Mm. Och Bournemouth borta är ju inte jättebra. Nej. Så det bör vi bli en etta. Så det, ja, det tycker vi. Den kör vi på. Vi hittar skrillar. Det är ju en... Det är 58% på sträckan där. Så det kör vi. Huddersfield Brighton har vi också en sån här match bland två lag som är... De är nykomlingar, bägge två ju. Möte mellan de två. Så det är ju jävligt intressant. Huddersfield, ja. De är väl där de ska vara kanske. Och lite lägre ner. Mm. Brighton har ju ändå gjort det skapligare än vad Huddersfield har gjort tycker jag. Ja. Det är ändå bara 2 poäng som skiljer lagen åt. Ja, och ändå har de ju ändå spelat stabilare tycker jag, Brighton. Än Huddersfield här. Man ser väl också på oddsen här att det är dagens jämnaste streck. Oddsmässigt i alla fall mellan de tre resultaten. Ja, det är jävligt jämnt här. Mm. Här är det X2. X2, ja. Ja. Bra. Det är bra. Det bör räcka. Mm. Det är en jävligt lurig omgång för det är inte så många av de här topplagen som är med heller. Så det är ju fint. Precis. Det blir lite bättre utdelning då. Alltså ytterligare match då mellan de lagen. Swansea som inte har gått så bra senast tiden. Och så West Bromwich som har ny coach och som kämpar på också. Det är två bonkegäng va? Ja, det är katastrof tycker jag. Ja. Alltså, det är, ingen av lagen kan ju göra mål ju. Jag vet inte vad de är. Alltså det är katastrof bägge lagen alltså. Men ska man se något positivt så tycker jag ändå att West Bromwich känns ju som ett bättre lag. Mm. Än vad Swansea gör. Sen att de inte heller är bra med dem. Ja, de känns ju lite bättre. Mm. Det ser man ju bara i tabellen också. Och med målen alltså. Det är, ja. Ja, det är... Det är för jävla dåligt alltså. Det är... Så vad kan vi förvänta oss av den? Vad sätter du i sträckan?
Vi kör en hel på den. Ja, jag tänkte nästan det. Det är inte, alltså det går inte. Nej, den är ju hopplös alltså. För båda kan vara riktigt dåliga. Och vissa har lite ljuspunkter här och där. Ja, bra. Det gillar vi. Tottenham Stoke. Det är den sista matchen utav Premier League-matcherna. Och det är inte helt ointressant. Hur sätter du sträckan här? Ja, match. Ja, Tottenham Stoke, Aston Villa, Millwall och Volvo Sunderland. Det är de tre största favoriterna i omgången. Mm. Mm. Sjukt höga jävla procent. Mm. 80% på Tottenham. Tottenham ska ju normalt bara köra över Stoke. Men de har ju inte varit, jättestabila den senaste tiden. Nej. Och det vet man ju också efter Champions League. Och ja, de kan ju vara... Vi har ju sett det för att de tappar poäng mot sämre lagen. Mm. Så vi har ju ett kryss på den. Ja, bra. Det är ju jackpot, så det är bara till... Ja, vi måste jaga vi några små spelar. Just att Tottenham inte är så stabila. Nej. Då går vi vidare på Championship. Jag är helt med på den Tottenham Stoke. De har ju haft slagsida lite då och då och kan vara jävligt platta. Och någon som har är lite sliten men ändå spelar och så vidare. Så att, det kan ju bli 6-0 också, det vet vi ju. Men, ja. Det kan bli överkörning totalt. Ja. Nu kör vi Aston Villa och de spelar mot Millwall. Och du säger det är en av omgångens största favoriter. Hur tänker du? Ja, och det har vi sett för med Championship. Alltså, spikar 70% och 80% i Championship. Det är nästan tjänstefel på en sån match, tycker jag. Aston Villa, det var inte så länge sedan de var stora favoriter när vi spikade dem. Mm. Och då gjorde de en platt match direkt. Alltså det... Ja, Aston Villa ska ju bara vinna med Millwall. De vaknade ju till sist ju. Slog Sheffield United. Mm. Och de vet många system. Ja, det spräckte även vårt system ju. Ja. Så de började plocka lite poäng med Millwall. Mm. Och lite förstärkningar nu att de fick en vinst där och det kan det ju bli så här då kanske. Mm. Så då har vi ett kryss på den. Ja, ett kryss på den, ja. Och hoppas på att det räcker där nu att inte Aston Villa gör en jättedålig match. Terry är väl inte med heller idag ju, tydligen. Nej. Så det gör ju att Aston Villa blir mer sårbarig. Just det. Bra. Vi kör den halvgraderingen, går vidare på Barnsley Derby. Ja, Barnsley är ju inte rolig för tillfället. Och Derby har ju verkligen hittat form. Men nu är de ju där uppe där de ska vara. Just det. Derby ska vara bland de sex som helt klart. Mm. Det tycker jag, absolut. Ändå 54. Ganska, ja, just det. Det har blivit ganska långt upp till... Det börjar bli lite avstånd till dem längst upp där. Det brukar vara jämnare mellan de här... Mellan sjätte laget och första laget. Men det skiljer ju 12 poäng liksom. Det är ganska mycket. Ja, Volvo och Cardiff har ju sprungit iväg lite där nu. Ja, just det. Och Bristol City är där uppe. Ja. Att Cardiff skulle vara det har vi snackat så mycket om det där laget. Ja, men det. Att Volvo Hampton leder dem. Det är en stor överraskning. Ja, vet du fan. De har gjort ett jävligt bra. Alltså, vilket lag de har skapat upp. Ja, bra. Dubbla pengarna här och de är 54%. Så då är det ju en tvåa på den. Ja. Är det en spik? Det är en spik 2. Du gillar spik 2, men det gör jag också. Ja, den bör vara ett ganska säker tycker jag. Den är heltäckande, säger vi. Ja, den är heltäckande 2. En heltäckande 2, bra. Ja, Fulham då, ja, som också har varit den som varit, vi pratat om, men som har gått lite sämre än förväntat mot Birmingham, som ligger bland de sämsta tre. Vad har vi här? Ja, Fulham är ju besvikelse totalt. Ja. Totalt besvikelse. Alltså, det är 70% på dem här. Alltså, det är... Ja, det är synd. Alltså, men jag hade ju trott att de skulle vara typ topp 6 såklart. Ja. Och nu börjar det rinna iväg. Så nu skiljer det ju 9 poäng, va? Så nu är ju snart tåget kört här nu för dem att få playa upp till Premier League. Ja, det får gå väldigt bra. I sådana fall. Ja, de får ju springa jävligt bra nu om de ska. Så det känns som att tåget här redan är snart kört ju. Birmingham, ja, de är inte så mycket bättre. De är ju över där nere borta nu. Ja, just det. Jag har ju ett kryss på den. Ja, jag är med på den. Och det bör också vara täckt. Alltså, jag tror inte Fulham förlorar hemma mot dem. Men det är som sagt, det är både den matchen. Det kan bli 5-0 där. Alltså. Ja, just det. Nej, men vi vill ha med krysset där, för den rensar bra. Den rensar fint som tusen. Ja. Kör vi Hull, Brentford. Och ja,
Det är inte så lätta matcher här. Nej, nu är det svårt alltså. Nu är det jävligt svåra matcher. Mm. Ja, Rulle med favoriter. Ja, knappt favoriter. Mm. På sträckan. Och sen så ser man då till oddsen så är ju Brettford ganska klar favorit i 2,19. Ja. Det är jävligt skumma grejer så att det kan skilja så mycket procent mellan spelarna och bookmakersarna. Ja. De här matcherna, det är någonting som är jävligt lurigt här. Mm. Jag har ju kryss 2 på den. Yes. Jag tycker krysset känns ändå. De hull läcker ju som ett sol bakåt. Alltså det... Ja, visst. Och det är att 2-2 är inte ett helt märkligt resultat i den matchen. Nej, det är absolut inte det är märkligt. Och jag skulle fan vilja helgardera den egentligen. Alltså, hon kan ju slå till, men som sagt, det är svåra matcher här nu. Slutet, man får ta en ställning här nu. Ja, just det. Det är ju bara så. Man får bestämma vilka som ska få det. Det finns några matcher kvar som behöver en helgardering, känner vi också. Så att vi har ju två helgarderingar kvar och de ska vi ha på de sista tre matcherna. Middlesbrough, Ipswich, vad säger den? Ja, den är ju hel då ju. Ja, just det. Middlesbrough har ju varit riktigt bra faktiskt. Men sen har de ju kommit lite sväng om. Ipswich har ju hittat lite nu, fått tillbaka spelare, hittat... Och senaste matcherna här kan man ju se att de har ju ändå gått stabilt. Jajamän. Middlesbrough gör ju sina matcher, antingen vinner de eller så förlorar de. Mm. Så en 1-2 där hade varit ganska roligt, men det är inte värt att göra det. Nej, du vågar inte. Nej, men det är bra. Jag vågar inte. Ja, men det är bra. Vi får se vad som är det sista två här. Du brukar kunna slänga in den. Ja, men det är bra, vi kör den. Queens Park Rangers är ett lag som alltid är intressanta. De ligger ju väldigt långt ner nu och så spelar de mot Leeds då som är och knacka lite grann på att ta sig in i topp 6-position. Vad säger vi om det? Leeds har ju, alltså det är 30 poäng har de. Alltså de bör ju egentligen vara bland de 6. Om man ser till materialet tycker jag. Ja, de har ganska bra. Mm. Ja, men de har så många förluster alltså. Mm. Det håller inte det där att förlora 8 matcher här. Så det är för mycket. Queens Park, de tar ju sina poäng hemma ju. Mm. Och det är svårt så här. Så vi helgarderar den. Vi helgarderar den. Ja, det är jag ju glad för. För den kände jag inte alls. Jag hade ingen aning. Jag hade inte känts bra om du tagit vilken halvgardering du än hade tagit. Nej, den är jävligt lurig. Mm. Jag ska säga så att jag hade ett kryss från början på dem. Jag hade lite funderingar på det, men jag vågar fan inte släppa lite så här. Alltså och Queens Park är starka hemma. Ja, det är jävligt lurig match. Mycket lurigt. Då går vi in på och sista matchen. Ja, och då är systemet klart som ni ser ju. Ja. Så då vet vi att jag har faktiskt spikat in 81%, men jag kan ju inte motivera att gardera upp med Sunderland. Alltså, jag kan det, inte, det, alltså, det de är ju, för dåliga. Ja, men det känns ju som, jag tycker det är oerhört dåligt med 4,50 på krysset där. Alltså det är, de får väl bli en monsterskräll då, men det finns bättre ställen att lägga sträckan alltså. Ja, och sen Sunderland, alltså de har katastrofform och de har jättemycket folk borta med skador. Att de skulle bara ta poäng mot Wolverhampton, det känns jävligt avlägset faktiskt. Ja. Mm. Då får ju Wolverhampton göra någon jävla plattmatch rakt av. Ja. Men visst, 81%, men som sagt, det är svårt att hitta en... Det är svårare, som man ser, jämför Wolverhampton och Sunderland med Tottenham Stoke och Aston Villa och Millwall. Man ser på sträckan. Ja. Så är det större chans att både Stoke och Millwall tar poäng av de här lagen än vad det är att Wolverhampton ska... tappa poäng mot Sunderland. Det är lite så. Ja, jättebra. Det är en fin roll tycker jag. Jag gillar den rätt över. Jag kan ha lite så här ibland vissa och många gånger så överraskar du mig med att du har satt jävligt fina streck som jag inte hade hittat. Och ibland så är det saker du hittar på som jag tycker ja. Och så sitter man efterhand. Men det är, vi ska jaga stålarna liksom. Så att sitter de alltså minsta procenten på de flesta av våra garderingar här så blir det ju jävligt bra pengar. Ja, det blir ju det. Det springer iväg som fan då. Alltså. Ja. Så, och som sagt, ett fint spel idag kan ju vara en dubbel på Leicester och Crystal Palace tycker jag, va? Ja. Det känns ju helt stabilt. 2,70 där, 1,97 här i alla fall. Det finns lite andra sidor att spela på med där du springer iväg lite några enheter högre. Men den dubbeln känns väl helt okej. Jajamensan. Det är bra det, Micke. Vi nöjer oss så länge och så hörs vi lite senare och pratar om vad vi ska göra med pengarna som vanligt. Ja, vi gör det. Ja, jättebra. Bra du. Hej. Okej. Okay.